Jag är mitt ute i skogen. Jag är vilse. Jag vet inte om jag hittar hem. Det kan vara så att det finns kor här. Jag måste härifrån. Klockan är 10 ungefär och jag har precis gett mig ut på en runda för att träna nattlöpning. En av de grejerna jag hade lite problem med på Kullamannen faktiskt, att springa på natten. Jag mådde lite illa. Så idag ska jag springa en mellanlång runda på kanske 10-15 kilometer någonting. Och samtidigt försöka trycka i mig lite energi för att se hur kroppen reagerar på det idag. Och försöka att laborera lite för att inte må så illa. Jag har fått tips om att öka styrkan på pannlampan lite. Min pannlampa har 3 olika lägen så att jag kan köra på maxläget istället för på mellanläget som jag körde på Kullamannen. Här är pannlampan på mellanläget så som jag sprang med den på Kullamannen i år. Här är den på fullt läge. För nästa års Kullamannen behöver jag nog en ny starkare pannlampa i så fall om det hjälper. Så här på 10-15 kilometer behöver jag ju egentligen inte äta någonting. Men det är en del i träningen. Jag måste vänja kroppen att ta in mat. Och framförallt att ta in mat nu på natten när jag absolut inte brukar äta. Och jag åt en ganska stadig middag ikväll. Som också ligger och pressar. Men ja, man blir bra på det man tränar på. Så det är bara att träna på att äta så mycket som möjligt. Fylla magen. Och fortsätta springa så gott man kan. Hoppas att illamåendet går över när man har gjort det några gånger. Jag mår inte jätteilla just nu men jag känner mig väldigt mätt. Men jag kommer fortsätta pressa i mig lite mer. Energin ska in. När den här filmen är klar och kommer ut på YouTube så är det säkert närmare eller kanske strax efter nyår. För olika skäl kommer jag inte hinna klippa direkt. Men när jag spelar in det här så är det faktiskt, tror jag eller ej, den 20 december. Och vintersolståndet. Det innebär att jag spelar in min nattlöpning här på den längsta natten på året. Men nu ska jag springa lite. Det är tungt i magen med all den här maten alltså. På den här rundan försökte jag trycka i mig 2 bars och en gel. Är tanken. Jag tryckte i mig 1 bar än så länge. Men planen är ju att vara mätt och försöka ändå trycka i sig och för att hålla energiintaget högt. Det man tränar på blir man bra på. Så att det är väl bara att fortsätta köra på. Jag hoppas att det här blir bättre om jag gör det några gånger. Annorlunda träning. Men väldigt roligt. Det är kul att vara ute så här när ingen annan är ute. Hoppas att det ger mig lite edge mot de som väljer att inte göra det här. Ja, det här med natträning är svårt att få till. Man har jobb och familj och allting. Så det jag har gjort idag är jobbat en vanlig dag. Sen var det käkat middag med familjen. Det var skolavslutning så vi var ute på restaurang och åt. Och sen har vi suttit en stund framför tvn och kollat på lite film och käkat chips och popcorn. Sen när familjen har börjat komma till ro för kvällen och gå och lägga sig så har jag gett mig ut för att springa i min ensamhet. Jag gillar att göra de här träningarna som är lite annorlunda. För de ger lite omväxling i träningen. Det blir många pass som det är samma. Man kör distanspass, man kör tempopass, man kör intervaller. Och man kör väldigt många mellanlånga pass. Med samma runder och tragglande om och om igen. Och vissa på vintern springer man mycket i mörker. Men det är en sak att springa klockan 7. När det börjar skymma ändå är lite folk ute och lite lampor tända. Men nu klockan 10 har de till och med släckt ner här på elljusspåret så att det är kolsvart i skogen. Det ger en helt annan atmosfär, en annan stämning. Och det är helt knäpptyst. Det är ingen ute förutom jag. Jag vet inte om ni kan se ögonen där inne.
Det är nog en räv. Så helt ensam är jag inte. Det finns rävar i skogen. Det tar emot lite att pressa i mig ännu mera bar här nu. Men det är inte för att det är gott. Visst, det är sött och de smakar inte illa alls. Men magen vill ju inte ta emot mat klockan 11, halv 12 på natten. Att ha pannlampan på full fräs känner jag nog har hjälpt lite mot illamåendet ändå faktiskt. Jag mår inte så illa som jag gjorde på Kullamannen sen. Svårt att säga att det är exakt samma förutsättningar, men jag har ju försökt att få så lika förutsättningar som möjligt genom att trötta ut mig och inte speciellt vila upp mig. Jag har sovit lite halvbra också, så att förutsättningarna att vara trött är ju optimala. Det var tungt att komma ut och springa idag, men har man bestämt sig så har man bestämt sig. Man ångrar inte rundorna som blir av, man ångrar bara rundorna som inte blir av. Men den här baren, den undrar jag om jag kommer ångra i natt när jag försöker sova. För jag kommer vara mätt länge. Kolla. Inget ont om Umaras gälls. De är tvärtom jättegoda. Osponsrad. Hör av er. Men just nu, jag vill inte ha i mig någon näring alls. Jag är inte hungrig. Mår lite illa. Men jag pressar i mig den här sista energin innan jag springer den sista biten i den tokmörka skogen här hem. Det här behöver jag träna på. Så att det här kommer bli mer sådana här pass framöver. Hjälp! Jag är alldeles vilse.